Hej på er alla goa människor där ute i världen. Nu är vi... Oj, nu ska vi se. Nu är vi ute igen på nya äventyr och den här gången ska vi sikta på ett 10-tal challenge-myster som ligger längs med en väg. Vi uppfyller större delen av dem. Några håller vi på med som ni har sett i tidigare videos då när vi jagar de här specifika datumen. Nu är jag på väg till en challenge där man ska logga 365 dagar med smål. Och en challenge där man ska logga 10 000 cacher. Nu har jag runt 200 cacher kvar till 10 000. Så det borde snart vara löst. 50 meter kvar. Hitta den, nu ska vi logga den. Den var inte så svår att hitta. Vi går vidare till nästa som ligger lite längre in i skogen. Kan det vara skylten? Det är jättehalt under sen. Återställ, vidare till bilen. Har du någon challenge som du jobbar med? Som du siktar på att klara? Det finns ju alla möjliga konstiga och omöjliga och lätta challenge. Ser du något? Hon ser något! Jag är längs med den här isiga vägen som vi ska åka. Och när vi har stannat här nu. Nu är hon klar. Kom in och så åker vi vidare. 200 meter kvar. Din sida. Antingen den eller den. Jag ser den. Haha. Kom en bil upp förbi och tittade konstigt på mig. Undrar vad gör den där filuren bakom granen? Ja, det kan man fundera på. Jävla isväg. Ja, vi drar vidare. Det var ju liksom någon här. Bra jobbat. Ännu en loggad, ännu en loggad, ännu en loggad, ännu en loggad. Ingen bil i sikte. Nu spar vi ner den. Och så åker vi mot nästa. Jag har 5 meter härifrån. Cashen, var är du? Du, de har ju huggit ner väldigt mycket träd här så att... Här. Du kan gå vidare om du kommer. Satt i den lilla granen. Och den där challengen var att man skulle logga en normal i 365 dagar. Så alltså alla dagar på året ska man ha loggat en normal på. Det har jag inte gjort. Så den får jag spara och så får jag kämpa efter det. Det är precis den vi håller på med. Nu är jag på väg till rundans sista challenge. Där ska man ha loggat... Ja, man ska ha loggat en cache på 222 dagar. Det har jag däremot gjort.
Svårigheten på den här är en 2 och en terräng 1,5. 220 meter kvar. 90 meter kvar. Nu har vi gått förbi cashen. 40 meter fel. Jag gick för långt. Ja, nu har jag gått för långt igen tror jag. Jag tänker att den kan sitta i en liten gran. Här! Det gick smidigt. Det här loggar de här utmaningarna. Ja, ska vi bara lösa alla också? Men merparten har vi löst. Och den här sista burken var loggad. Och i och med det så tackar jag för att ni har tittat på hela videon. Burken är också återställd. Och snälla du som tittar, prenumerera. Gilla, tumme upp. Släng en kommentar om vilka utmaningar just du jobbar med. Så hörs vi. Hej då!